Hej! Välkommen till kanalen Var redo! Det här är en del i serien Vandringsguide. Och i det här avsnittet så tänkte jag prata om kartor och kompasser. Och det här blir väldigt grundläggande. Jag vill förklara delarna på kartor och kompasser, vad de heter och hur det funkar, hur man läser en karta och så vidare. Sen kommer ett avsnitt till. Och då kommer jag visa hur man orienterar med karta och kompass. Nu kör vi! När man är ute och vandrar så är det jätteviktigt att man hittar rätt och att man inte går vilse. I synnerhet som vädret kan slå om och bli sämre, och då kan det bli betydligt sämre sikt. Det kan bli snöstorm eller dimma eller väldigt mulet så att det blir nästan mörkt tidigt på kvällen och sådär. Så att det är bra att ha karta och kompass. Och det finns ju jättemånga bra kartappar i telefonen och sånt. Jag har det. Och jag har telefonen med mig. Men jag har alltid med mig en papperskarta och en vanlig kompass. Därför att telefonbatteriet, det kan ta slut. Telefonen kan gå sönder, man kan tappa den och så vidare. Det är inte att lita på. En stor fördel tycker jag med papperskarta, det är att jag kan titta på den hur länge som helst utan att det är något batteri som håller på att ta slut. Däremot så kan man använda telefonen och appen där för att dubbelkolla vart man är någonstans på kartan. Om man inte hänger med ordentligt. Det finns kartor som man kan skriva ut. Lantmäteriets hemsida har ju det till exempel. Jag tror att det är Min karta och sånt där. Där kan man skriva ut kartor. Och man kan också beställa orienteringskartor på olika ställen på webben. Ofta ifrån orienteringsklubbar så finns det någon länk dit man kan beställa. Den här har jag beställt. Och då har jag valt området. Och det här är en orienteringskarta i skala 1 till 10 000. Och det innebär att 1 centimeter på kartan är 10 000 centimeter i verkligheten. Så om jag tar bort de 2 sista nollorna, då får jag i meter, eftersom det går 100 centimeter på 1 meter. Så då är 1 centimeter på kartan 100 meter i verkligheten och i terrängen. Så det är ett sätt att komma ihåg. Den här kartan är skala 1 till 50 000. Så 1 centimeter är alltså 500 meter i verkligheten. Och den här fjällkartan är skala 1 till 100 000. Så 1 centimeter är alltså 1 kilometer, 1000 meter i verkligheten. Sen finns det andra varianter också. Det finns flera olika skalor när man pratar om orienteringskartor. Och här är också en fjällkarta från Norstedts, outdoorkartan. Och den är skala 1 till 75 000. Så 1 centimeter är 750 meter i verkligheten. Så det är ett mellanting mellan de här två skalorna. När det gäller fjällkarta så föredrar jag 1 till 100 000. För jag är van vid det. Men den här som är 1 till 75 000 fungerar utmärkt. Det är bara det att sen när man har med sig en kompass och vill använda linjal eller skala på kompassen, så är 1 till 75 000 inte så vanligt att ha sån skala på kompassen. Däremot när man använder en skala som är 1 till 100 000, då kan du använda en helt vanlig centimeterskala. Och det kan man även använda för en sån här 1 till 50 000. Men ofta så finns det skalor på kompassen som är just för 1 till 50 000. Det var det. Det alla kartor har gemensamt, det är att de har såna här ränder som går nerifrån upp på kartan. Och det är meridianer. Och meridianer, det är alltså en indelning av jordklotet som är runt jordens axel.
Meridianen pekar på jordens geografiska nordpol, alltså axeln som jorden snurrar runt. Sen finns det flera andra, eller ett par stycken till sådana här norrpilar så att säga. Och den ena, det är den magnetiska nordpolen. Och det är åt det hållet som kompassnålen pekar. Och sen så har vi kartnorr, brukar man säga. Och det är de här kartorna som har ett rutnät. Det här rutnätet, det pekar inte mot geografiska nordpolen och inte heller mot den magnetiska nordpolen. Utan det är ett rutnät som ligger längs med Sverige så att säga. Så är det med den saken. Men på de här fjällkartan och terrängkartan så finns det också meridianer. Och på orienteringskartor så brukar meridianerna vara svarta och här finns det inget rutnät. Medan på topokartan eller terrängkartan och fjällkartan så är meridianerna bruna. Och det här rutnätet på kartorna, det är blått. På orienteringskartan så är det ganska mycket vitt. Och det är skog. När det blir grönt på kartan, på orienteringskartan, då är det tät skog. Stigar och liknande, det är streckade linjer av olika storlek, olika grovlek. Och de är svart. Och är det heldragna svarta linjer så är det förmodligen en väg, en bilväg. Och sen har vi då det som är blått, det är givetvis vatten. Och det som är lite så här olivgrönt här uppe, det är bebyggelse. Och de här svarta rektanglarna och fyrkanterna här, det är hus eller byggnader. Och sen har vi då det här bruna snirkliga mönstret på kartan. Det är höjdkurvor. Och avståndet mellan höjdkurvorna, det kallas för ekvidistans. Om vi tittar på den här bilden så ser vi en höjd. Och för varje 4 meter då, om det är en orienteringskarta, så delar man in höjden med ett streck. Så den högsta punkten på höjden har flera streck. Och den lägre punkten, eller låg punkt, har kanske bara ett eller några streck. Och ju brantare det är, desto tätare kommer strecken att bli på kartan. Och om det inte är så brant utan ganska flack terräng, då är det ganska långt emellan höjdkurvorna. Så med den kunskapen så kan man se på kartan ungefär hur brant det är eller hur flackt det är i terrängen. Och sen finns det något som ser ut som små kammar eller häftklammers som är svarta på orienteringskartan. Och det är en brant. Och det är ju någonting som är nästan 90 grader brant. Det är något som är väldigt svårt att ta sig upp eller ner för. Så det visar ju för orienteraren då att det är en dålig väg att ta. Och sen finns det svarta punkter på orienteringskartan och det är stenar. Och på vissa kartor kan de vara olika stora, så det kan vara små stenar eller stora stenar. Och de små stenarna, de är minst 1 meter höga, så de är relativt stora. Och de stora stenarna är då betydligt större. Och sen så kan vi ha det som är blått sträckat, det är våtmark. Och om det är blåa streck som är streckade så är det mera myrmark. Så det är lite olika grader av våthet i marken kan man säga. Och det som är helt blått är givetvis sjöar då. Och det finns fler karttecken. Det finns karttecken för kraftledningsgator och det finns brunnar, gropar, grävda gropar och naturliga gropar. De ser lite annorlunda ut. Men då finns det en beskrivning på kartan ofta där man kan titta.
med karttecken. Och det är bra att bekanta sig med det. Om vi tittar på terrängkartan. Alltså den här terrängkartan, den har haft många namn. När jag var liten så hette den gröna kartan. Och sen hette den terrängkartan. Och sen alldeles nyligen så har den bytt namn. Så den heter nu Sverigekartan Topo 50. Jag har ingen sån att visa. För det är så pass nytt. För mig i alla fall. Men det här är ju den kanske vanligaste kartan. Att när man är ute och vandrar i skogsterräng och på leder i södra Sverige. Alltså inte fjällen. Den här orienteringskartan, den är vanlig om man rör sig i ett litet begränsat område. Till exempel en orientering vanligtvis. Eller om man ska ut och plocka bär eller svamp i skogen, så är det perfekt att ha en orienteringskarta. Som sagt, ungefär 3 fingrar här är 600 meter eller kanske 500 meter skulle jag säga. Ja, 3 fingrar är ungefär 500 meter här. Så det är inte jättestort område det här. Man går runt här på en dag utan problem. Om vi tittar på den här andra kartan, så terrängkartan här, eller Topo 50 som den heter numera, så har vi ett rutnät och sen så har vi bruna meridianer som går här, lite glesare då än på orienteringskartan. Så här är ungefär en handflata brett emellan de här bruna meridianerna. Och meridianerna, de är av stor betydelse på de här kartorna. Därför att när man använder kompassen så är det som så att man ska lägga norrlinjerna i kompasshuset ut med meridianen. Inte rutnätet. Om man bara ska orientera små sträckor så spelar det ingen roll. Men om man ska orientera långa sträckor, och i synnerhet då i fjällen med fjällkartan, då har det betydelse. Det kan nämligen vara så att man hamnar på fel sidan fjället om man gör fel och inte tar hänsyn till magnetisk missvisning dessutom. Har hänt, inte mig dock. Här ser vi då att det som är grönt på den här kartan, det är skog. Och det som är gult, det är öppen mark. Och det som är rosa-aktigt här, det är bebyggelse. Här ser vi inte enskilda hus i bebyggelse, utan det är bara rosa-aktigt. Men större hus finns utmärkta. Vi kan se master, det är en prick med ett kryss igenom. Vi ser vägbommar. Vägar, de kan antingen vara bruna med svart streck i olika storlekar, eller så kan det vara 2 parallella streck med vitt i för mindre grusvägar. Och så finns det då streck som går lite här och tvärs över kartan med prickar på. Det är kraftledningsgata. Och det är nämligen bra koll på. Därför att sådana går igenom terrängen där det normalt sett inte går några vägar. Till exempel. Så att stöter man på en sån i terrängen så kan det vara lätt att hitta vart man är på kartan. Blått givetvis vatten och lite större myrmarker och våtmarker är då blåa streck med vit bakgrund. Och höjdkurvorna här återigen är ju då bruna. Och vi pratar om ekvidistans som är då avståndet mellan höjdkurvorna på höjden. Ekvidistansen på den här topografiska kartan, det står nämligen här, ekvidistans 5 meter. Här har vi då teckenförklaringen som finns med på kartan.
Och här finns alla karttecken. Och, så den här är bra att titta på innan man beger sig ut. Här förklarar man geografisk norr, kartnorr och magnetisk norr. Och här står också när kartan är tillverkad. Och det är bra att veta därför att man vill ha en hyfsat fräsch karta. Om inte annat så är ju den här magnetiska avvikelsen som anges här lite mer aktuell om det är en fräsch karta. Men terrängkartan rekommenderar jag om man ska ut och gå en led. Och vill man gå på Sörmlandsleden till exempel så kan man, om man är medlem i Sörmlandsleden föreningen som kostar bara 200 kronor per år, då kan man logga in på hemsidan och skriva ut alla kartor gratis om man vill, som är för hela Sörmlandsleden. Och det är ju ett jättestort område. Och de kartorna är klart funkis för att ha på leden. Jag kan ta en titt på fjällkartan här. Här har vi teckenförklaring till att börja med. Och här ser man ju då vilket område som täcks utav fjällkartorna. Och det är ju fjällområdet. Det är ju nordvästra Sverige. Det som är gränsen mot Norge i princip. Och i övrigt så finns då terrängkartan eller Topo 50, alltså Sverigekartan. Så här kan alltså fjällkartan se ut. Och det här är, här nere så har vi Nikkaluokta, här har vi Kebnekaise fjällstation, Kebnekaise. Och det är den här vägen som Fjällräven Classic går. Och här har jag gått några gånger. Och det här är Vistasdalen och så vidare. Här ser man ju att det är vitt och väldigt mycket bruna linjer. Och här ser man ju tydligt att linjerna är väldigt tätt på sina ställen. Och det är ju för att det är väldigt brant helt enkelt. Medan där är längre mellan de bruna strecken här så är det flackare terräng. Det är fortfarande uppför eller nerför. Om man ser små ringar med kanske en punkt och en siffra bredvid, då är det en topp. Och sen så blir ju ringarna större och större, även fast de inte är runda eller ovala, de kan ju gå lite hur som helst. Och det är alltså, då närmar man sig botten på själva fjället eller berget. Och sen så har du vatten här, något blått, så är det i en dalgång oftast. Eller att det rinner ner från ett berg eller ett fjäll. Det som är grönt på kartan här, det är vegetation. Och sen har vi då det som är vitt. Det är alltså ovanför trädlinjen för det mesta. Där växer det ganska lite. Då kan det vara markvegetation bara. Och här ser man då en tydlig brun linje. Det är alltså en meridian. Här också. Och här är det lite mindre än en handflata emellan meridianerna här. På den här kartan. Det man ska tänka på när man går på en led i fjällen, det är att det finns sommarled och vinterled. Och vinterleden är oftast, eller kan vara, en skoterled. Så vinterleden, den kan gå över vattendrag till exempel. Därför att där är det då is och snö på vintern. Eller det kan också gå över sankmark, alltså våtmarker och liknande. Så om man går på sommaren så ska man helst inte följa vinterleden på kartan. För då kan det bli väldigt blött. Så tänk på att titta på det. Vad är sommarled och vad är vinterled? Och sen finns det då helt vita partier med höjdkurvor på. Det är glaciärer på fjällkartan.
När man kan läsa kartan, läsa texten, så är norr alltid uppåt på kartan. Och söder är då neråt. Och väster är till vänster och öster är till höger på kartan. Nu ska vi ta en titt på kompasser. Häng med! Det finns ju väldigt många olika typer av kompasser. Och här är några stycken. Men det finns ju även till exempel dykkompasser. Kompasser man har i båtar och i flygplan och i bilar och på kanske många andra tillämpningar också. Det finns ju kompass i klocka, i mobiltelefon, i paddan, i GPSen och det finns ju sådana elektroniska kompasser också. Här är, kan man säga, 3 nivåer på kompass om man så vill. Dels har vi en sån här liten knappkompass. Och det är vad man kan kalla för en norrpekare. Den pekar ut vädersträckan men inte mycket mer. Och de här jätteenkla som knappt kostar någonting. Jag har flera stycken sådana. Jag har märkt att det är väldigt många av dem som inte är tillförlitliga. Så de där är inte superbra. Men det kan underlätta om man bara ska rikta in kartan. Så att man hittar liksom vart det är norr i terrängen. Så att man riktar in kartan åt rätt håll. Det här är en gammal Silva kompass. Från Friluftsmagasinet när det hette så. Och den här funkar utmärkt fortfarande. Och den pekar bara norr. Det är en norrpekare så att säga. Det här är en handledskompass. Som jag har modifierat lite. Det är lysväv här under. Så att när man belyser den här så är det efterlysande väv under. Som gör att man ser bra då. Och den här går att vrida. Så om vi ska ta kompassens delar här. Nålen här i. Det är kompassnålen. Och den röda delen den pekar mot norr. Och den vita delen pekar då mot söder. Kompassnålen är i ett kompasshus. Och det kan vara vätskefyllt eller inte. Alltså inte ha någon vätska. Om man köper en kompass från Silva så har de 5 års garanti. Och jag har varit med om det en enda gång med en Silva kompass. Och jag har fler än de här kan jag säga. Och det är en sån här Silva Ranger SL som fick en bubbla i sig efter 2 år. Och då kontaktade jag Silva och de bytte ut den direkt. Ingen snack. Så det är toppen Silva. Bra kundservice. Tack så mycket. Och det var rätt nyligen. Och jag fick den här i utbyte. Och alla de här förresten det är Silva kompasser. Och den här handledskompassen den har man ju då så här på handleden. Och så kan man ju då vrida in kompasshuset som man då önskar. Och så har vi kompassnålen i kompasshuset där. Och här har vi en graderingsskala, heter det som är runt kompasshuset. Och graderingsskalan läser man av mot indexstreck, heter det. Det är det som är ovanför indexskalan här. Indexstreck. I kompasshuset så finns det en pil i mitten. Den kallas för norrpil. Och det är där som kompassnålen ska ligga precis över. Det här är viktigt. Kompassnålen ska ligga över norrpilen. De här andra strecken som är på höger och vänster sida om norrpilen, de heter norrlinjer. Och det här är viktigt. De ska gå ut med meridianen på kartan. Annars blir det fel. Kan bli fel. Så den här enkla kompassen, den är ju inte gjord egentligen för att lägga på en karta. Så här är norrlinjer och
norrpilen, de sitter i kompasshuset. När man vrider här så vrids de samtidigt. Så är det på enklare kompasser. Här har vi en kompass med basplatta. Och den här har många namn. Alltså när jag var liten så kallade vi det här för orienteringskompass. Men det är alltså, den kallas för plattan, plankan, basplattekompass, baseplate compass på engelska och så vidare. Och det här är den enklaste varianten. Men jag visar den för att du kan visa de här delarna. Jag ska se om jag har något att peka på här. Så vi har alltså kompassnålen i kompasshuset. Det här är ett vridbart kompasshus. Det här kompasshuset är fast, det går inte att vrida på. Och det här är också ett fast kompasshus. Det här är vridbart, som du ser. På kompasshuset så har vi en graderingsring med en graderingsskala. Och här uppe ovanför så har vi ett indexstreck där man läser av graderingen på graderingsringen. Och det som skiljer basplattekompassen ifrån de här enklare norrpekarna, det är att här i mitten så finns det en pil som pekar uppåt. Och den här pilen, det är färdriktningspil eller riktningspil. Det är den riktningen som man avser gå eller peka emot. Så det är uppåt på kompassen så att säga. Och på den här kompassen så finns det också en linjal. Och sen så är det 2 stycken streck här på varje sida om riktningspilen. Och de kallas för hjälplinjer. Här har vi också en basplattekompass. Och nu börjar det bli lite mera grejer på den här. Så snabb repetition då. Vi har kompassnålen. Vi har norrpilen i kompasshuset. Och den vrids också här så. Och på sidorna om norrpilen här så har vi norrlinjerna. Norrpilen har ju med kompassnålen att göra. Norrlinjerna har med meridianen på kartan att göra. Och här har vi en graderingsring med graderingsskala. Och här uppe i det gröna, här sitter indexstrecket som man läser av graderingsskalan emot. Och så har vi en färdriktningspil. Och här har vi också ett förstoringsglas. Vilket kan vara bra när man ska läsa små detaljer på kartan. Och i nödsituation så kan man göra upp eld med den här om det är tillräckligt med sol. Och sen så på varje sida om riktningspilen här så har vi hjälplinjer. Och vi har en linjal här uppe, millimeterlinjal. Och här har vi en skala för 1 till 50 000-dels karta. Det vill säga den här som heter gröna kartan för. Och sen terrängkartan och den heter Topo 50 som är 50 000. Och här nere så har vi en skala för 1 till 25 000. Och det kan vara aktuellt på orienteringskartor till exempel. Sen finns det någonting mer här. I kompasshuset så finns det också en deklinationsskala. Och på den här kompassen så sitter den fast i kompasshuset. Och den använder man när man ska justera för den magnetiska avvikelsen. Jag återkommer till det. Men det är alltså basplattekompassen. Eller bara kompass i vardagligt tal. Det här är då en syftkompass eller spegelkompass. Brukar man säga. Och den här kan man då öppna och stänga på det här sättet. Och syftet här, det är att man ska kunna hålla upp kompassen i ögonhöjd. Titta igenom den här lilla skåran på ett föremål i terrängen.
Samtidigt som man kan titta ner i kompasshuset från ovan genom att titta i spegeln. Och då vrida in kompasshuset så att norrpilen ligger precis parallellt med kompassnålen. Och därefter kan man ta ner den här till kartan. Just den här kompassen som heter Silva Ranger SL, den har en liten cool funktion tycker jag. Det är att man riktar den här mot solen. Så vrider man kompasshuset så att norrpilen ligger precis under kompassnålen. Sen vänder man på kompassen och norrpilen pekar då på hur mycket klockan är. Så den har ett solur på undersidan. Det tycker jag är lite coolt. Och det här är normaltid som den är inställd på då. Det vill säga vintertid. Den här kompassen, det är en Silva Expedition tror jag den heter. Jag skriver här nere. Den har lite fler grejer. Den har kompassnål i ett vridbart kompasshus med graderingsring. Indexsträcket är här uppe. Och den har norrpil och den har norrlinjer. Men den här kompassen, där har man en justeringsskruv här. Så att man kan vrida norrpilen i kompasshuset så att man justerar för den magnetiska avvikelsen. Så behöver man inte tänka på det mer medan man använder kompassen, utan man använder den som vanligt. Och det är här som det blir viktigt med att hålla reda på att kompassnålen ska vara över norrpilen och norrlinjerna i kompasshuset ska följa meridianen på kartan. Därför att norrlinjerna ska gå mot det geografiska norr och norrpilen här i kompasshuset som jag vrider på nu, sådär, den ska alltså följa den magnetiska nålen, kompassnålen. Och sen här finns det också då en skala runt här som har med magnetisk avvikelse att göra. Och sen så finns det också en liten pil som hela tiden pekar neråt här när jag vrider på kompassen. Och den används när man ska mäta lutning på någonting. Så på ett berg till exempel. Sen har vi också de här L-formade skalorna som heter då Romer-skalor eller GPS-skala. De används tillsammans med rutnätet på kartorna. För att man ska kunna med precision ange en position på kartan. Om man nu ska berätta för någon annan vart man befinner sig. Eller om man har fått en koordinat som man vill pricka ut på kartan. Då kan man använda Romer-skalan. Det går bra med en vanlig linjal också. Men det är enklare med Romer-skalan. Det är det. Vi tar en liten repetition på kompassens delar här. Några ord om magnetisk missvisning. Den magnetiska nordpolen på jorden, den är inte detsamma som axeln som jorden snurrar runt. Utan den förflyttar sig. Och från 1600-talet fram till 1994 ungefär så låg den här magnetiska polen och snurrade och förflyttade sig lite grann över Kanada, norra Kanada. Men därefter så har
nordpolen, den magnetiska nordpolen börjar förflytta sig upp mot den geografiska nordpolen, alltså den som jorden snurrar runt. Och när man tittar på en gammal karta här, den här är från 1985, den här gröna kartan. Och då står det här att kompassens missvisning 1985 till 1990 är plus 1,5 grad öst på det här kartbladet. Medans om vi tittar på den här kartan som är betydligt yngre. Kompassens missvisning 2016 är enligt den här kartan plus 5,5 grad öst. I år 2022 så är den magnetiska missvisningen här i Stockholmstrakten ungefär lite drygt 7 grader, om jag minns rätt, öst. Så sedan den här kartan trycktes 2016 så har alltså flyttats 2 grader. Jag gjorde ett litet experiment med magnetisk missvisning. Jag stod här nere vid Tornberget i Hanveden. Och så tog jag ut en kompassriktning till Nackamasterna i Stockholm. Och sen så tog jag ut en kompassriktning till Tullingeberg, till vattentornet här. Och det är en ganska bra vinkel däremellan. Med och utan missvisning. Skillnaden var nästan 3 kilometer fel. Så om jag inte tog med den magnetiska missvisningen så hamnar alltså min position här ute vid bortom Svartsjön. Så det är alltså 1, 2, 3 kilometer fel. Så den magnetiska missvisningen bör man ha koll på om man ska arbeta med kompassen på lite längre avstånd. Om det är så att man orienterar i ett litet skogsområde eller något sånt där, då spelar det ingen roll. Men vid längre sträckor så har det betydelse. Så om man ska vandra i fjällen till exempel, då ska man definitivt, tycker jag, ta hänsyn till den magnetiska missvisningen. Om du ska vandra i fjällen, då kan jag rekommendera en sån här kompass. Eller om man inte vill ha en spegelkompass, eller en syftkompass som det här också heter, så en motsvarande kompass där man kan justera den magnetiska missvisningen med en skruv. Det underlättar en hel del. Därför att med den här kompassen, då får man ta ut sin kompassriktning och sen vrider man manuellt på skalan till så många den missvisningen som gäller då, 7 grader till exempel här då. Och sen så lägger man den på kartan. Så vill man ha lite koll på missvisningen, så det går med en sån här enklare kompass. Då använder man får lägga till eller dra av här på skalan. Det underlättar med en sån här särskild skala för deklination. Det allra bästa är när man har en sån här kompass med justerskruv. Det är väl ungefär det jag har att säga om kompasser och magnetisk avvikelse. Det man ska tänka på när man hanterar en kompass, det är att man ska hålla den plant. Därför att om man vinklar kompassen så här, då påverkar det kompassnålen. Metall påverkar också kompassnålen. Och är det så att man skulle få en bubbla i kompasshuset, så kan det också påverka kompassnålen. Har du fått en bubbla i kompasshuset,
kolla om du kan byta ut den på garantin, kompassen, eller skaffa en ny. Det är mitt tips. Av karta och kompass så är kartan viktigare. Kompassen kan man ha viss glädje av om man har koll på hur terrängen ser ut runt omkring. Men kartan, den är ganska lätt att passa in i terrängen utan kompass. Man kan titta på solen, man kan titta på andra tecken i naturen som avslöjar vart som är norr och söder. Eller så bara passar man in kartan efter terrängformationer. Men en kompass utan karta har man lite mer begränsad nytta utav. Men kombinationen karta och kompass, det är det bästa. Här är några tillbehör till kartan som kan vara bra att ha ibland. Det här är en avståndsmätare av lite äldre snitt. Och den har ett hjul här under som man helt enkelt drar på kartan ut med sin tänkta färdväg. Och då finns det olika skalor här för olika kartor. 8 stycken skalor totalt sett. Och då när man drar på hjulet så flyttas den här pilen. Och så kan man se då, läsa av på sin skala där hur långt man har dragit den här över kartan. På det sättet. En avståndsmätare. Det finns sådana här att köpa på Silvas hemsida till exempel. De heter avståndsmätare. Vill man mäta hur brant en backe eller ett berg eller fjäll är så kan man ha ett sånt här kort. Och det finns från Silva. Och om man köper en sån här spegelkompass som heter Expedition, då får man med ett sånt här kort. Och dels så står det här att ekvidistansen på kartor med 1 till 50 000 är 10 meter och på 1 till 100 000 så är ekvidistansen 20 meter. Det vill säga avståndet emellan, alltså höjden mellan de här olika höjdkurvorna är då 10 eller 20 meter. Och då lägger man det här kortet emellan höjdkurvorna. Och då kan man läsa av lutningen här. Alltså hur brant själva bergväggen eller backen är. Och då kan man också läsa av här hur långt det blir extra per 100 meter. Så är det till exempel 10 graders lutning, då blir det 1,5 meter längre på 100 meter. Och det är ju så när man går i fjällen till exempel och det är mycket upp och ner hela tiden. I synnerhet då om man ska upp för ett fjäll så blir det alltså längre i verkligheten än det på kartan. För kartan är ju platt, men i verkligheten så är det ju så här. Så det här kan vara ett hjälpmedel för att bedöma ungefär hur mycket längre det blir. Man kan också titta på här om det är risk för lavin. Och det står här då, om det är mer än 20 grader så är det lavinrisk om det är snö. Och är det så att man jobbar med vinklar och liknande på kartan så kan man ha en gradskiva, kan vara användbart. Jag använder inte särskilt ofta kan jag säga. Så finns det också en sån här mätskiva. Om man nu behöver mäta på lite längre avstånd eller också vinklar. Det här används ju mest militärt. På engelska så kallas det för protractor. Men på svenska är det då mätskiva. Och papper och penna. Om man nu vill skriva upp en position eller anteckna någonting eller bara vill hålla koll på vart man har gått eller hur långt man har gått och saker, så är papper och penna bra hjälpmedel. Men av de här så kan jag väl tycka att kanske avståndsmätaren är lite schysst. Och även den här för att mäta höjdkurvor och hur brant det är. Men framförallt papper och penna är användbart. Om du gillar den här videon, ge en tummen upp. Skriv en kommentar nedanför. Och prenumerera gärna på kanalen. Och du, om du gillar videon, dela med dina kompisar. I nästa avsnitt då kommer vi prata mer om hur man
använder karta och kompass.